Ja. Fint att det var här. Ja. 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 Den där plankan sitter inte fast. Den här gör det. Bara den här bak sitter fast. Ja, det var därför vi var så där förstår jag. Ja. Den är inte åka ner. Ja. Där är Johan. Ja. Ja, då ska jag leda dem. Vad är det för peg? Viper. Ja, det var det. Du.
rullar.